Uppgift nummer 4, lös ekvationen. Så vi kan börja med A. Så har vi 3x multiplicerar med 2x och därmed 6. I parentes multiplicerar med x och tar med 1. I parentes är lika med 0. När vi har redan i factor form så ni kan lösa dem direkt. Så har vi 3x är lika med 0. Har vi 2x och därmed 6 är lika med 0. Har vi x och tar med 1 är lika med 0. Så om vi löser den här. Om vi delar det vidare med 3 så får vi x är lika med 0. Vi kallar den för x sub 1. Om vi adderar båda led med nej subtraherar, vi adderar. Subtraherar båda led med 6. Med 6 så får vi 2x. Den här blir 0, så en minus 6. Dividerar båda led med 2. För vi x är lika med negativ 3. Vi kallar den för x sub 2. Den tredje, om vi adderar båda led med 1, så har vi x är lika med 1. Det är 0. Vi kallar den för x sub 3. Så om ni vill svara, så svarar man så här. X sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med negativ 3. Sen x sub 3 är lika med 1 då. Ska vi titta på B? Säger B. Det är 3x upp till 3. Så det är 12x upp till 2. Och därmed 12x är lika med 0. Så om vi kan ta. Här har vi. I den här har vi 3x. I den här har vi också 3x. I den här har vi 3x. Så gemensam faktor är 3x. Så har vi. Den som är kvar här är x upp till 2. Så vi kan svara på det. 3x och sen x upp till 2. Så har vi 3x upp till 3. Och den här i den här så har vi 3x och sen 4x. Så den är kvar här är 4x. Och den här har vi 3x. Sen bara 4. Därmed 4 är lika med 0. Och då kan man faktorisera den här också. Jag faktoriserar den, men om ni förstår inte vad faktorisering sen, så kan ni använda PQ-formel istället. Vi tar här. Så har vi 3x. Den här kan jag faktorisera med 2 och 2, med negativ negativ. Därför negativ 2 subtraherar med 2 är negativ 4. Så har jag x subtraherar med 2 upp till 2. Är lika med 0. Så har jag, om jag kan göra den här nu, så har jag 3x är lika med 0. Så min x sub 1 är lika med 0. Min x sub 2, så x minus 2 är lika med 0. Så x adder med 2. Nej, båda led skulle jag säga. Om vi adderar båda led med 2. Adderar med 2. Så har vi x är lika med 2. Vi kallar den för x sub 2 som är lika med x sub 3. Därför är det en kvadrat där. Men om ni kan inte faktorisera så skriver jag här nu då. Har jag 3x där. X upp till 2. Så adderar med 4x. Adderar med 4. Är lika med 0. Den här ska jag räkna nu, så har jag x upp till 2, så tar jag 4x, adderar med 4 är lika med 0. Och då adderar jag, ska jag göra, PQ-formeln, så x är lika med, min p är negativ 4, så negativ negativ 4, dividerar med 2, skriver jag i parentes då, plus minus roten ur. Så har vi negativ 4, dividerar med 2, i kvadrat, så tar jag med 4. Sorry, x är lika med 2 plus minus. Det här är, jag skriver här också. Det här är 2, så 2 upp till 2, så 3 med 4. Det här är 0. Den här, hela den här är 0. Så har vi bara x är lika med 2. Den heter dubbelrot. Så har vi 3x
Och sen är lika med 0. Och sen x upp till 2 minus 4x är därmed 4 är lika med 0 också. Så har vi x sub 1 är lika med 0. Så har vi ställa den här kanske. Den andra är x sub 2 är lika med x sub 3 är lika med 2. Som vi har fått här. Som vi har fått här också. Vill ni svara så har vi x sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med x sub 3 är lika med 2.